Nästa. Ludvig tillverkar miljöschampo. Att tillverka X-flaskor kostar K kronor enligt formelda, som ni ser här. Hur många flaskor schampo kan tillverkas för 6000 kronor? Så har vi kostnaden som är 6000 kronor. Så har vi, om jag gör om den här, så har jag 0,05 x upphöjt till 2. Gör om, vad heter den då? Formen adderar med x, adderar med 1200 är lika med 6000. Så om jag dividerar båda led med den här, med 0,05, då får jag x upphöjt till 2, adderar med, gånger 20 där då. Så har jag 20x, adderar med, gånger 20 också, gånger 20 där. Då har jag 24 000. Är lika med, gånger 20 där också, så får jag 120 000. Okej? Om vi subtraherar båda led med 120 000, så har vi x upphöjt till 2, adderar med 20x, adderar med, eller subtraherar med, 0, 0, 0. Och sen vi har ju 6. Vi har ju 9. 96 000 då. Inte 100. 96 000. Är lika med 0. Så. När vi är klart med den kan vi använda PQ-formel. Så x är lika med. Vi har ju p är 20. Så vi har minus 20. Vi dividerar med 2. Plus minus roten ur 20 dividerar med 2 i kvadrat. Subtraherar med negativ 96 000. Så har vi negativ 10 plus minus roten ur 100 plus 96 000. Så har vi negativ 10 plus minus roten ur 96 100. Så har vi 310. Okay, jag skriver det. 96 100. Så har vi negativ 10 plus minus 310. Vi är bara intresserade för positiv värde. Så har vi vår x nu är lika med minus 10. Adderar med 310. Så svaret måste vara. Svar skriver vi det här. Är det 300 stycken. Schampo. Flaskor skulle vi skriva där. Flaskor. Och det är bra, därför vi är under den här kraven då. Det ska vara mindre än 320. Så 300 är mindre än 320. Jag ska förklara hur fick jag den här 20. Till exempel, om jag dividerar 1 genom 0,05. Det finns två sätt jag kan göra där. Multiplicerar jag det med 100. Med 100 så får jag 100 genom 0,5, genom 5. Där. Och det här är ju 20. Men den som jag vill att jag vill ha, mitt mål är jag vill ha nämnaren som är 1. Så om jag har 1 genom 0,5, om jag multiplicerar det med 20, därför jag vet att 5 gånger 2 är 1. 5 gånger 2 är 10, menade jag. Men jag har ju hundradel, 0,05 är det. Så om det är 0,5 gånger 2, jag vet redan att det är 1.
Men jag har ju en hundradel, så det är därför att jag har multiplicerat det med 20. Allting du gör med nämnare, det ska göra också med täljare. Det är därför att vi fick ju den här 20 multiplicerat med 20. Mm?